appar, det har jag. Alltså jag har mina barn hjälpt mig att fixa. Det är sådana här appar där jag kan se på film och så. Det är det enda jag behöver. Det är klart att man kan förströ sig med appar. Men det finns faktiskt många appar som man kan ha stor nytta av i vardagen. Och vad är då egentligen en app? Jo, men man kan tänka sig att mobiltelefonen är som en fjärrkontroll till tvn. Det är bara det att knapparna här inte är kanaler utan mer praktiska hjälpmedel. Så vi kan kalla knapparna för appar. Och många gånger så är det så att det finns redan installerade appar på telefonen när du får den. Det kan vara som miniräknare, veckaklocka, kalender, kartor. Men det finns otroligt många andra appar som kan passa just dig. Jag tänkte till exempel ge Claes några råd hur jag tror att han skulle kunna få lite lättare i vardagen om han laddade ner några appar. Som till exempel vägbeskrivning, där man verkligen beskriver hur man tar sig till adress man letar efter. Man kan boka flyg och tåg. Man kan ringa videosamtal över hela världen, som ju är roligt. Man kan också titta på tidtabeller och betala biljetter om man behöver åka lokaltrafik. Och så kan man betala parkering. Ja, det finns hur mycket som helst. Och appar hittar du här på telefonen på skärmen. Här heter det App Store. Och på den här telefonen så heter det Google Play och ser ut så här. Och de flesta appar är gratis. Några kostar lite grann. Och det är väldigt enkelt. Man går bara in på symbolen här för appbutiken. Och sen kan man skriva vad det är man söker efter. Och sen när du har bestämt dig för en app du vill ha så trycker du på hämta. Och så efter en liten stund så dyker symbolen för appen upp på din skärm. Och så kan du börja använda den. Så lätt är det. Så kolla nu. Det finns massor av appar att använda för nytta. Nej, men här hittar jag en app. Ja, men den kan jag göra nytta av. Så för att få upp den så behöver jag bara trycka på telefonen här. Så. Ja, men titta. Nu har jag den. Ja, behöver jag inte någon mer hjälp från mina barn. Och vill du lära dig mer om appar, då finns det studieförbund och pensionärsföreningar och Digidelcenter som kan utbilda i detta. Så titta efter vad som finns på just din ort.